Sia Häcken ska man ta sig över och redan vid den första så har Frida Persson grepp om det här loppet, men det ska ju stämma över samtliga 10 häckar, så det här är en grepp som man inte kan ha på självklart. Man är i stort sett i mål. Vi ser att det är också Jessica Blodworth från Växjö på den andra innersta banan. Som till tjejernas glädje räknas som bana 3. Det är alltid svårt att springa häck på de absolut innersta banorna, men skönt att få börja loppet på bana 3 åtminstone, man då har inne. Borta i sista kurvan. Frida har klar kontroll över det här. Frågan är vad som händer bakom. Som sagt, man vill ju vara på den där säkra första eller andra platsen. Jessica Blodworth på inne har klart grepp om andra platsen. Då får vi se om Elise Malmberg, ett av våra framtidssocken och svensk friidrott, kan konkurrera om andra platser. Evelina Henrikes kommer också bra, men Frida, Jessica, Elise.